4. Beware. 2. 1. Katt på tjej. Katt på kärna. Akta bomber här uppe. Jaha, den där katten gick bara igenom elden. Ja, den har 10 sekunder efter. Ja. Katt kommer till Citromax. Ska köra någon, hörni. 5, 4, 3, 2. Men det var väl en annorlunda eld. Kommer arena sweepen, där. Ta ner katten till 10. Ska vi försöka kärna? Ja, ska vi resa honom? Döda inte katten. Ja, gör det. Döda inte katten, vänta på nästa katt. Den kommer alldeles strax. Den här försvann. Nej, okej, okej. Kan vi flytta bossen lite grann? 3, 2, 1. Markus, det jag ser det inte nu, va? Vad gör du? Ska jag hoppa ner bara? Jag kommer inte med. Råkar disengagea snett. Ja, men det... Ja, vi har två tanks. Du måste hoppa ner. Jag hoppar ner. Ja, men jag vet, jag tror att Marcus... Jag tror att, ja, alla måste hoppa ner. Marcus kommer dö här uppe. Vi får en som bjuder så länge eller något. Satan, Efka. Nej, mitt WoW... Jag DC'er inte. Sunner, se upp. Det kommer upp någon update. Det finns bara en... Jag måste springa lite. Det kommer upp någon jävla update. Jag får jävla hor WoW. Okay, men dra nej, inte i fart. Jag är på väg in. Jag dör eller? Problemet nu är att jag får en till impale och den kommer att wrecka shiten av mig. När kommer den? Jag har ingen rest. Inom en sekund. 15 sek. Battle rest. Ta ner katten. Range måste ta ner katten där. Vad är tiden? 6 sekunder. Jag tåntar här nu. Ja, men du dör inte med den bara. Nej då. Jag resar han nu. Jag är uppe nu. Uffa. Bra. Jag tåntar av han. Fel katt helvete också. Marcus innan nu. Jo, jag är... Fan vad han kastar in pale hela tiden då, känns det som. Jag är här nu. Alltså, vi har ett jävla Battle.net update. Jag har aldrig fått den när jag spelat förut. Vi fick den under spelaren. Oh, du är tillbaka. Det är extra grej. Shit, vad gör jag? 3, 2, 1. Nej! Vad går du upp då? Ja, jag går upp. Har vi rätt folk? Ja. Yes. Okej, okay, dör inte där nere så har vi bara. Mot vänster så tar jag höger. Ja, precis som vanligt. Har du banners så att det är safe? Ja, det är banner med. Bra. Gick bra. Healers drar lite kulla som du kan. Katt på dinka. Dinka kommer då. Katt på Lessia. Vi hoppar ner här nu. Hoppa ner tidigt. Vi har förlorat all våren då. Jag dog ju så. Vi måste hoppa ner tanken. Ja. Tank fort ner. Ja. Tank jag är slowad. Ja, jag blev också slowad. Jag tar inte att han. Man kollar om du har mig så. 3, 2, 1. Beware. Fokusera på bossen här. Check my family away. All coolan för tanken nu. Det är lugnt, ja. Clean kill, grabbar! Det var ju bara en tank, det är där. Väldigt clean. Grattis, Linus. Ja, dubbla Bladefist! Trippla Bladefist! Oh my god, fy fan! Vi ger inte ett enda till Sweetfoil nu då. Han kommer inte vara ett enda vapen. Han kommer näskat från jobb. Nej, han ska fan inte vara ett enda vapen. Okej, en sekund, grabbar. Microphone muted.
Hallå? Hallå? Ah, fy fan! Du ska inte få någon... Alltså, kan ni ressa mig? Ja, men helt seriöst. Alltså, jag tycker... Bär ressa mig? Nej, det är synd att ingen är vår på oss i alla fall. Alltså, helt seriöst. Alltså, jag tycker... Problemet är ju att jag har ju inte köpt bonusrolls. Alltså, det är väl bara du som behöver det. Helt seriöst. Eller Vox också. Jag behöver något av det. Var det någon som var Warforged? Nej, det var det inte. Men jag tycker... Alltså, okej. Det här, så här tycker jag. Sweetfoil får båda. Får två stycken. Vox får en. Ja, det är väl bara de två, va? Ja, så, jag tycker att vi kör fördelningen på det sättet. Ja. Så jag tycker det är bara att dela ut två stycken till Vox. Och det är grattis, liksom. Seriöst, grattis. Äckligen, mitt liv. Det är ju sjukt vidrigt, men alltså, det är ju så det ska vara, eller? Fast har vi ens tillräckligt med folk? Ja, men det var bra. Kan alltså, två på Sweetfoil och Vox. Ja, det är de två ska ha. Och så ger du den andra till... Till Vox, ja precis. Varför kan jag inte vårda den till Vox för? Jag vet inte. Ja, vad fan sjukt vidrigt. Fan går combat nu då Vox? Jag vet inte. Vissa fighter är combat, vissa inte. Är det ingen som behöver hjälmen? Nej, men det buggade. Ja, okej. Okay. Eller så det är ju... Är det bara så? Det är den enda playkillen som finns. Så det Madao, nej okej. Okay. Madao, det var någon som har den redan, jag vet inte vem det var. Men det känns ju som att Miso också borde nida på den. Nej, han har en sån tror jag. Ja, men har han den Mythic? Jag tror han fick den förra gången. Ja, han har en Mythic. Ja, okej, okay. Är det så då? Förra gången vi körde tror jag han fick den. Kommer vi fortsätta eller kallar vi det för... Ja, just det, det var en bra fråga. Ska vi ska fortsätta på Twins. Kväll, kan du säga det till honom? Jag kan inte säga det sista ordet när jag slutar titta på det. Vi ska fortsätta på Twins, vet jag. Tack. Vi säger att vi kör på try. Ja, vi kör på. Vi kör på. 40 minuter kvar. Okej, men vi tar ut headen fort. Madao eller Soapbubbles? De har samma item. Soapbubbles. Ja, han fick ju vapnet den andra. Ja, det fanns sant. Jag tror jag kan alla Twins tags utom den där buffen vi får. Nu är det många som behöver ringa. Fyra personer. Ja. Efter 5 sekunder exploderar de i 8 yard eller fan. Okej, okay, så flyger alla stanna ut. Under alla raid members. Ja, precis. Bara ut, okay. Utan att ha buffen. Alla flyger iväg. Så guld på bonusroll förresten, GG. Okej, men ringer okay, alla har den på ganska alla har 680 och Heroic förutom Jepro. Ja. Madao skrev så här till mig nu. Om någon annan nidar hjälmen så kan jag passa på det. Jag har fått så mycket redan. Men vi har redan gett ut hjälmen till så. Ja, det har vi. Ja. Men vet du... Ja, men det är bara... Gepro ja. Är ju rätt core. Alltså det är ju faktiskt så. Jo, alltså jag... Det är ju bara han som inte har... Alltså, han är den enda som har 655 ring också. Ja. Av alla som blir över den. Acitromax har förlorat ringen 2 gånger. Kanske Arna också i och för sig. Acitromax har fått 15 items. Eller ja, jag vet inte. Ja, jag vet. Vad tycker du Linus? Jolle tycker jag är ute redan. Han behöver den minst. Han kan bajsa ner sig. Ja. Dinkas eye level har fan bumpats upp rätt hårt också. Om vi kollar på eye levelsmässigt så är det ju... Ja, då är det Jepro. Men ja, jag vet inte. Och, alltså... Ja. Det ser jag igen. Marcus verkar lagga lite. Det är varandra. Ja, du laggade lite grann. Men... Shit, vi slåss mot trash. Vart kom trashet ifrån? Ja, men någon som pullar, jag vet inte vem. Marcus, det ser jag det igen. Oturligt nog. Ja, Simon kommer så vi kan köra honom istället. Var det någon som... Ja, tandpillar skulle du då. Ah, okej. Okej, jag majtar Simon. User in your känns channel time lite out. Tråkigt att det kommer ta typ... Säg 20 minuter och komma trashet bara. Ja. Ta man 20 minuter på att försöka. Droppa ett.
bio någonting item som jag, eller nej, det var inte för. Vadå? User entered your channel. Låg på bossen. Ja, jag loopar nästan mot samma tanke också, att det kommer ta lite lång tid. Ja, vi kan prata om det, vänta, en sekund bara. Mikrofon muted. Alltså, ja, ringen först då, Marcus. Eller, är du här, är ni här igen? Nej. Hallå? Jag är här. Okej. Okay, men vem ska ha den då? Ja, alltså jag vet inte riktigt, seriöst. Vad alltså, är... kollar vi på vem som är... Alla har ju HC-ringar och 680 förutom Jeep om man bara kollar så. Ja. Ja, och han har ju lägst eye-level också. Ja, så det är ju, om man tänker så bara objektivt så, då är det han som, om vi ska bumpa upp dem. Vad tycker du, Linus? Är det rättvist? Ja. Han har varit med minst, så kan man ju också tänka. Ja, han är ju bara Kashon, jag vet inte. Kasharna är ju, känns ju rätt stabil. Ja, han gör det. Han, det är, alltså, de som känns mest stabila av alla som har rollat, det är Kasharna, Dinka och Jolle. Men Jolle tycker jag inte ska få den. Jag vet inte. Jag tycker det här känns jättejobbigt. Vad tycker ni? Kasharna har ju fått jävligt mycket loot, alltså. Ja, har han det? Mm, alltså... Han har bumpats upp till 668 nu. Jag vet inte vad han hade. Ja, men fan, ge den till Jepro då. Alltså, han har varit med på alla raids sen han kom, så att vi kör på det. Men alltså, jag vet inte riktigt. Ska vi verkligen gå på Twins? För det kommer ta 20 minuter och rensa trash. Vad tycker ni två? Kommer ta 20 minuter? Ja. Vad tycker ni? Klockan är 11 nu. Jolle kommer nog behöva gå om en halvtimme. Ska vi prova att klära trashet? Jag tycker vi långt det kommer. Ska prova. Ska vi klära trashet då? Ja, jag tycker det. Okej, okay, då går vi tillbaka dit då. Och så sen så, alltså påminn mig, vi måste tjata på science om science sen bara. Har någon mer signat med det? Typ alla har sagt tentativ nu istället, så att det är lite tråkigt. Ingen som har rört måndag. Jo, jag vet att han åker till England bara på lördag söndag, tror jag. Jaha. Ja, men det är ingen som har signat måndag. Nej, det kommer bli så jävla drygt om vi inte får raida på söndag igen, alltså. Det är ju det. Men vi måste gå tillbaka dit så att de vet vad som händer. Jag är målad. Okej, men vi gör så att vi börjar klära trash i alla fall. Mm. Och så, om det verkligen blir för sent, då får vi säga att det är så. Mm. Då får ni bita ihop och bara köra. Vänta, vad, hur? Man måste gå ut med Simon i Simon. Ja, jag går ut och summar. Men det är ju nu vi ska vara optimistiska och få Mythic Trash Loot. Ja, precis, det finns ju den chansen. Minst 5 items. Det finns ju inget bättre. Ja, nu kör vi Mythic Trash Run. Jaha. Är det blir den där randomen som vi körde med förra veckan. Är det någon som behövde samma, eller? Ja, Simon. Jag behöver. Jag får hon också. Atonia. Varför hänger du i Stormwind för? Ja, men jag är tvungen. Tvungen. Men ta bonusroll så kan jag bonusroll vara trashet i alla fall. Jag bonusrollade guld på Kargas nyss. Det är helt roligt. Jag med. Jag med. Okej, så. Då var den här bossen grabbar. Ska vi börja klära eller så vi kommer fram någon gång? Ja, ni kan börja klära, det var ju bara... Ach. Tycker du samman eller bara? Han är kom in nu. Ja, fick du samman. Jag hörde inte, jag tror jag mutade in en mic någonstans. Yes. Ja. Då går jag in! Alltså, de här mobsen kan ju dra. Fy fan, vad äckligt det där var när Linus fick vapen förresten. Kommer du ihåg det? Enkelt. 5 sekunder sen. Ja, sjukt. Skit vidrigt. Jag tycker bara jobbet. Det är bra för Raiden. Slipper vi höra honom gnälla. Ja, det är fan. Nu måste du ju ha högst DPS. Vi är fortfarande inte högst. Kanske på Cleave nu. Det har ju fortfarande... Ja, alltså, om du inte är topp 1, 2 och 3 på, vad heter det, på Mythic Twins så får du lägga ner verksamheten. Vart är allt glitter av trashmobsen? Förlåt. Mm. Det glittrar inte.
Kan någon dispela bra? Jävla. Lugnt nu. Skulle silence. Pulla allt och dra hero så går det fortare. Eller så drar vi bara hero nu. Ja, eller omvänd ordning. Eller så stunlockar man mobsen sönder, så om du ninja pullar så kommer du få tankar om ett tag. Oj. Oj, och jag har en Rune of Destruction som tank, det var jätteorimligt. Det är inte den här som man kommer få på sig på Twins, typ. Nej, den är ett någonting annat. Nej, det, det, så är det den som exploderar, eller hur? Det är Arcane Volatility. Vi behöver en chatta med vapen. Jo, vi skulle nog spara Tero till nästa pack, va? Skippar med till höger. Vi behöver inte göra dem till höger. De här packet hade vi behövt Tero på. Ja, man kan ju bara gå förbi dem också. Ni vill inte få lite mythic luta? De kommer här. Nu kommer lutan. Att man springer ut med sin debuff. Mm. Ja, wipe inte raiden med den där. Kan jag få några heals ändå? Jag ser jävla cool. Nu, madame, nu sprang jag in i mig. Nu stannar mig nu. Jag rör mig bort lite. Kom igen nu, Starfall. Jag har aggro på nästan alla här. Jo. De är nerfa. Du får smaka. Meditation. Åh, jag håller på att dö. Ja, men... Sacken var kanske inte jättesmart. Start på norma nu. Du kan flytta den när han gör den där. Han står bara på marken. Han står bara på marken, så. Jag menar den som ligger på mig nu. Ja. Jag kommer inte ihåg vad den heter, om det är den World of någonting, vad det var. Spelar vi spara direkt bara? Kan det. Ja, oh, BOE. BOE, en grön. Plocka upp den. Ja. Jag ser inte att det är BOE, det får man ju liksom hopp. Ja, eller hur? Jag känner också det. Vad ser vi, grabbar? Ja, du är fan trash hero, 51k DPS liksom. Du behöver bara kolla sky pricken. Vad är det där? Var ju tvungen att fira in dina vapen. Det var det första trash packet. Jaha, ja. Men dog inte du på det också? Nej. Alltså kan de sluta med det där? All. Aj, hallå, bra. Du ska inte stå i den där. Han jag tankade den där. Det var därför jag tog damage. Var ju dåligt gjort av dig. Ja. Ja, det dog ju inte. Det är en annan sak. Nej, nej, ta. Okej, men de andra slog hårt så, ja. Fy fan. Nej, vi tänkte... Ja, men det är hantelot det där, va? Jaha. Eva droppade. Cloak, strength. Är någon direkt som känner att den blir över den? Jag får nog länka dem först. Jaha. Han har ju värdelösa stats i emot. Alltså, haste versatility. Ja, fuck? Ser ut att vara riktigt. Det är väl paladiner? Jag kan rolla bara för att rolla, typ. Ja, alltså...
Alltså frågan är ju för vem statsen är bäst, så känner jag just nu. Ja. Typ ingen. Nej, det är väl fan värdelösa stats för alla, eller? Fråga i gilden. Ska vara typ DKs, men jag tror inte det är bra för dem heller. Nej, alltså ja. Är typ inte så bra. Men ja, men om det är ingen som känner att ni verkligen vill ha den, då tar vi den till gildbanken tills vidare, så kan vi lösa det senare. Ninja. Ja, ninja. Jag kommer sälja den till vendor nu, kommer få så fett. Jag kommer fan få 33 guld, liksom. Slägg den på AH bara för G-bank repair. Ja. Eller för 25 guld. Ja, det ska vara kul att sälja. Alltså har man HC och bra stats, då är ju inte den där bättre. Då är nej. Det ju dålig. Nej, precis. Det är det jag tänker också. Ska det vara för main stat? Ja. Man får ha pan till det. Räkna ut om det är en DPS-upgrade eller inte. Det är den här debuffen som man får här, som man får bossen också, måste ni veta. Men inte den framgått redan. Vi som inte ens kan ta hantera elden. Nej, basically... Vi går säkert dick av den här elden. Ja, det... Vi... Hur ska man göra? Alltså jag har ju... Kom här, Shai. Vi splittar den. Wee! Mm-hmm. I believe I can fly. Jag tänker oss. Alltså det är barnstam innan det går upp för då som den är bättre för mig än det. Min är ju 189 i stamina, den är 235. Ta den längst bort den här nivån. Kom det ju en till här. Oh, en till, en till. Den där lär ju folk vilja ha. Den där är nice dock. Mm, så vi, den där tar vi ut, vi får ut den nu. Vad fan är jag hand om det här? Det är ju healer prio såklart. Fan, nu är inte tandprilla här, vad tråkigt. Ja. Mastery, för vem är den bäst? För Mastery. Jag behöver Mastery med. För Discrease, är den bra? Mordad då, är det bra för dig? Jag tror det är bra för... Skulle ni kunna länka era, skulle ni kunna länka era cloaks bara? Det är enklast, men ni bara länka... Om det är tredje stat för Holy, säger jag. Du har för 6-5, ja. Och Jolle, kan du också länka din då? Bättre. Den är bit taste på honom. Jolle vill... Och så Simon också, såklart. Nej, jag kan släppa den. Jag fick en 6-76 Warforged förra... Alltså, Jolle har ju Mythic redan, så... Jaha, ja. Men då får du den, Dinka. Kan du ge den till Tack. Dinka? Tack. Varsågod, Dinka. Varsågod, du förtjänar fan vad det där. Vad kostar den här snapback på AH, är det någon som vet? Ingen av. Det var en väldigt suspekt fråga. Nej, men vad heter det? Du har ju leech på den. GG, life skill. Oh, jävlar, jag kommer heala. Ja, nu kan du bygga en leech gear. Ja. Alltså, varför gjorde du mest den staten? Jag vet inte. Det är så fruktansvärt rädlös. Ja. Det ger dynamik till spelet, hela. Ja, eller hur? Du kan du ju life skilla. Fan, ligger den ner här? Vore vidrigt om man får trea ett. Nej, det var bara runor. Bara en grön också. Kan du inte bara ta upp den gröna? Sätt en loot threshold. Ja, precis. Jag tänkte säga det. Sätt loot threshold så man slipper glada en gång man ser man ska loot tabben när man håller på mobben. Tills nästa gång då kanske. Har du ett öga på officer chatten, Marcus? Alltså, Lesia? Ja. Skulle du kunna gå igenom taktiken här? Hur har du gjort den? För ja, alltså, jag har noll experience här, så att jag känner inte att jag vill ta i det. Ja, jag kan börja. Alltså, för det första, vill ni tanka där vi har kört ungefär normalt, eller? Alltså om det går, men det kanske... Alltså jag har sett folk tankar i mitten och det ser ju rätt ut. Alla jag har sett, de har kört, när det är en power event med indragen, då alla dagarna i mitten. Alltså ja, du menar så, men... Okänd anledning egentligen, för jag ser inte riktigt positiv i det. Nej, men jag såg ett gild i tankare, alltså bara tankar dem i mitten hela tiden. Och sen så drar man ut dem, typ mot dörren vid Whirlwind.
Jag vet inte vilken taktik som är bäst, seriöst. Alltså det låter jättekonstigt, för då får du ju eld i mitten av tiden, inte eller? Ja, så... men det såg lätt ut att dodgea elden, jag vet inte. Alltså helt seriöst, alltså det, ja, noll så experience här. Så Method kör tydligen här, så det är ju jätteolika vart man ja, tankar. Precis, det är ju helt olika. Om alla vet till exempel att här ska man aldrig stå bla bla, då kanske ja, precis, alltså, gör det som vi gör, om det inte står skillnad så. En fråga jag, ska range stacka lite? Ja, det som jag har är range är ganska range ska stacka va, ja, eller hur. Och sen så man får debuffen, springer iväg. Sen spring, ja, sen precis, får man ut debuffen. Och sen så ställer man en, två range ganska långt off, för att shield chargen aimar ju oftast också den som är långt bort. Det är, som det är så, okej. Okay. Ja. Så att om man tar två, tre range ganska långt bort, då kan man aimar i alla fall så huvudchargen är inte mot rangegruppen. För att folk inte tenderar att spränga sig den och vi träffar chargen med insta gimbal. Ja, men jag ska bara gå igenom grunderna här. Det största skillnaderna det är att Whirlwind, den suger in en, så om du står i Whirlwind då är det svårt att komma ut ur den. Shield charge, först så chargear han ut som vanligt, sen så chargear det ser ut som det är fyra till som chargear åt fyra olika håll, så att det är ännu mer att dodgea där. Så Whirlwind suger in, det är mer shield charge och så är den här debuffen, den heter Arcane vad heter den? Jag ska kolla upp vad den heter. Precis. Och det den gör det är att du sprängs, hur många yards är det? Just nu så buggar min dungeon. 5 eller 8, det är ganska litet. Ja, så när alltså, man har... kollar på mig där jag står, det är som det härifrån till den yttre av de här cirklarna, så här stora är den ungefär, så stor det smällan. Och det är par stycken som får den varje gång. Så det ni ska göra det är att sprida ut från, om man får den här debuffen då ska man sprida ut från alla andra. Inte spränga varandra. Och så elden såklart, det är ju rätt basic. Vad är det mer? Är Pulverize annorlunda? Nej, det är samma skit som vanligt. Okej. Okay. Så, var tankar vi dem? Det är det som är stora kruxet. Det känns som den största frågan nu. Ska vi tanka dem på de vanliga stället? Ja, prova det först. Jag kan väl försöka dra bort honom ännu längre, eller? Jag vet inte. Alltså, Whirlwind är exakt lika stor. Ja, men då borde jag kunna stå här igen. Det är bara viktigt att man inte liksom att man inte står i den liksom. Alltså ännu, ja det är ännu viktigare, var inte nära grana om ni kan. Jag tror att det största problemet, jag tror att det blir lättast för oss om rangegruppen stackar någonstans vid silvermarkern, ser ni där? Vad tror vi om det? Ja, det är bra. Hur ska vi nå med healen sen då? Ja just det, fanns sant. Ja, det är de där nästan. Hur löser vi det då? Ska vi ha en, men om vi sa ju det att shield charge alltid charge den som är längst bort. Om man har en healer här någonstans då? Eller något sånt. Då borde det vara en healer bara på Whirlwind. Nej, jag vet. Ja, just det. Melee, alltså det blir dåligt. Alltså, kan man inte ställa rangegruppen i mitten bara? Är det värdelöst? Ja, jag faktiskt alltså, elden är ju värdelös. Jag tror att elden blir svår att dodgea. Jag tror att den är svårast att dodgea alltså som ranged om man står där. Är någon som har någon input? Matematisk uträkning på hur man dodgear den. Ja. Ja, den är inte helt slumpmässig, men det kan ju verka så. Alltså jag såg den filmen, jag fick bara huvudvärk. Ja, alltså det är svårt. Men det gäller bara att hålla koll. Är någon som har det här grejen? Mingel, du tar in Whirlwinden i mitten. Ja. Alltså det är bra med att ta mitten, det är att en healers når jag från var det, det är sant. Står, att han är centrerad. Det är sant. Ja, det måste vara lättare. Så det är ganska positivt. Ska vi göra så, Marcus? Ja. Okej, då gör vi så. Vart står för att vi drar in Whirlwind i mitten? Ja, visst. I mitten, okay. Men det är Mises som kommer tanka han nu. Så han kommer parera de slagen, det är lättare. Ja, det är rätt bra. Men oavsett så kommer ju healers någon. Vart ska rangegruppen stå då? Spelar någon roll? Mot oss eller mot bossen? Nej, det lär ju inte spela någon stor roll överhuvudtaget. Nej, men vi säger att vi försöker stacka runt lila då. Ja, det är bra. Jag sätter en marker på Lesi också, för han har rätt mycket XP. Tankar vi, jag vet inte, koll på kryss då hela tiden, eller? Ja, precis. Ja, men ja. Sätt inte, ta marker på dig själv istället, så kan jag stå lite off. Jag står här, där jag står nu, med chargen rakt i mitten av vägen. Ja. Så de flesta står runt i diamant och så kommer inte träffa varken illusionerna eller huvudchargen. Men jag vet inte, det känns som att... Vi så kör länge... wipe-out. Ja precis, jag tänkte också det. Att vi kör så får alla se hur fighten är. Vi kör hero i början som vanligt. Två saker till. Ja. Det första är att när det är virvelvinden som suger in och vad heter det, chargen som är extra chargen, så det är bara varannan, så det är inte varje.
Så det första virvelvinden, då drar den in. Och sen så är det andra shield charger som drar in. Eller som blir bonus. Och sen tredje virvelvind och så vidare. Det visste jag. Okay, men så det är inte hela tiden. Okej, okay, då vet jag det. Det är bra att veta. Vi kör en Fox-rotation, så jag tar på första virvelvinden. Det är nu i 30 sekunder. Sätter du på andra och sen roterar jag bara så. För det hjälper som fan på healers. Jag flyttar bara Raid Marcus. Så vi tankar om där istället. Och så ställer vi range-gruppen här istället. Så att, för då behöver vi inte vi springa. Ja, det och så springer inte bossarna lika mycket i början. Vad tror vi om det? Kan det uppstå något problem med att tanka de här? Alltså nej, det tror jag. Det är så bra. Det ser man vara eld man fuckar om. Då har vi mycket rum. Vi har mycket rum in mot väggen. Jo, men okej. Okay. Vi kör på det här. Ready check. Det här är nytt för nästan oss alla. Så att det bara tar några wipes. Vi tar några wipes nu. Se hur det går. Och alltså nu måste ni verkligen trycka i DPS, så det är upp till bevis. Ja, det krävs i runda slänga 31 000 av varje port. Så mycket cleaving, alltså kan du cleava så gör så mycket. Alltså, jag tror också. Ja, precis. Jaha, så då. Jag vill att ni flaska upp också, ni som inte har gjort det. Om ni inte har flask så kan ni trada. Ni kan trada mig faktiskt, jag har både agility och intellect flasks. Jag känner till ready check bara. Så ser jag att det är klart. Okej. Jag kan säga att det är helt klart chargen, helt klart elden som är två stora killers i den här fighten. För chargen är ganska dryg när den är så många och skit samtidigt. Ja, det håller inte dem så är det bara vinst. Jag för mig att det är en feebling roar och pulverize samtidigt någon gång. Så healers måste vara beredda på det. Ja, jo, men det är ju när man kör HC också. Mm, det är på tredje tror jag. Mm. Det är då den kommer stora de line, precis, de linear upp rätt dåligt där. Alltså man hinner precis typ ut. Brukar det vara. Ja, det kan stämma. Men jag tycker vi kör en pull timer nu, Marcus. Eller var det något mer? För alla var redo nu. Är du redo, Marcus? Det säger jag inte. Han kan ju det säga. Det är svårt att veta. Vilka har vi som står utanför då? Jag står utanför på diamant på mitt huvud. Ja. Jag vet inte om det här är en tid. Vi kan prova och se om det kommer med inte. För det kommer komma en charge tidigt. För de märker att det funkar inte. Ja, då säger vi att Rain försöker stacka på mig istället. Jag flyttar diamant marken till Sunner. Alltså drar man, ska man försöka, om man får den där debuffen på sig kanske man ska dra ett höger eller hitåt. Vilken debuff menar du? Alltså, den spränger raiden. Ja, men alltså det tycker jag att om alla har DBM och då ser man ju vilka som har den så att den DBM kör ju där. De som har DBM så springer ut dit. Ja, men att de går hit. Ja, alltså det kan ju försöka göra det. Men det viktigaste är bara att man inte står. Så länge alla andra står still så spelar det inte så stor roll. Då är det bara att springa iväg. Så har man inte 6 sekunder på sig? Jo, man har väldigt lång tid på sig. Så att man har ju tid på sig. Det är liksom, det är ungefär som eldebuffen på Korag. Man hinner ju sprida ut, det är ju inget problem alls. One-shotar inte heller, så det är okej. Nej, men spräng inte varandra bara. Då är man nog där. Men alla var redo så ska vi... Det är 8 yards på den, så man kan ju dra range 8 yards. Men det borde ju komma upp automatiskt. Den kommer komma upp automatiskt. Ja, men vi känner till det, ready check då. Jag vill sätta igång nu. Full timer, Marcus. Det tror jag. Dra flask. Det måste ha gått ut nu, alltså. Oh, fan, jag hatar det. Hatar att spela det här på som Boomkin. 5, 4, 3, 2, 1. Första hjälp som vanligt. 1. Beware. Five, four, three, two, one. Five, beware. Four, charge mitt i rummet. Two, one. Beware. Ah, okej. Okay. Så ut som ni nämns här från. Det är Aurora. Så, här kommer ta in.
5, 4, 3, 2, 1. Sluta kasta. Interrupting shout. 5, 4, 3, 5, 2, 4, 1. Nu kommer inte buffen. Roar, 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 roar. Ja, ah, satan. Roar, roar, grabbar. 4, 3, nu är den jävligt hård. Stå inte med mig. 4, 3, 2, 1. Pulverize, stå inte framför bossen. Jag går in på marken igen. DPSen så är det skapljud i alla fall. Jag tror många blir träffade. 5, 4, 3, 2, 1. Fan vad dålig position han fick nu. Den blev, den stod väldigt konstigt. Tjej charge. Jag är ledsen. Jag var helt zoned out. Sjukt. ta en wipe snabbt. Spring in i elden. Det är alldeles för många död, så det är bara springa in i elden. Jag visste faktiskt inte att Warwind såg in, oavsett hur långt ifrån man stod. Okej, då vet jag det. Ja, men det, alltså, det är hela rummet. Det kommer inte. Ja, okej. Nej, men då vet jag det. Jag kan... Du ser nu suger ni inte in när jag ligger död. Nej, okej. Okay. Men första Warwind suger in, jag kan... Behöver man mer än en roar? Ja, det behöver man. Lysha överlevde ju. Han ska ressa. Ja, fan. Du, ja. Det bara springer då. Fan vad långt man måste springa. Du tar det nästa gång. Nästa wipe upp. Ja, nästa wipe vad heter det? Om ni vet att ni kan överleva så är det bra om ni kan säga till. Ja, men det var så jävla nära för jag fick diva för kort. Men jag kunde deflekta den med deterrence. Ja, men nu vet ni ju fighten ser ut i alla fall. Jag kan dra... Första 5 sekunderna kanske. Ja, ja men det... Vi kommer ju igenom alla spells där. Så att... I slutet kommer ju den där shield chargen också. Ja. Jag vet inte om ni såg det. Nej, det var Whirlwind den där som var den största överraskningen, kände jag. Och sen så fuckade jag upp och slog i shield charge också. Jag tror att... Jag vet inte om jag var den enda, men... Nej, det var nog 10 personer bättre. Ja. Det är som det. Han chargeade mot range-gruppen, jag tänkte inte efter. Var Whirlwinden inte tillräckligt långt ifrån, eller? Nej det var absolut inte det. Det var det att den suger in och jag trodde att den bara skulle suga in om man stod nära. Men den sög in i hela rummet. Så att vissa stod lite för nära ändå. Och då behöver man, en stampeding roar hade varit bra. Men jag tror att det var för sent för exempel Vox då. Jag vet, det var nej, jag råkar köra shadow step in på han. Så det är så bra. Vox! Ja men, det blir fel. Ja men, det var första försöket. Vi kör på bara. Reflaska om ni behöver. Jag kör en ready check så ser vi. Vad tror ni femman betyder? Att han har failat på flaskan? Hur många gånger han har failat på flaskan? Jolle! Han har en dålig flask. Han har en flask. Har du 5 minuter? 250. Det är 5 minuter kvar. På den. Det är därför. Men alla är redo. Nu. Kör en pull-time med Marcus. Two, one. Beware. Okay, range up, 5, 4, 3, 2, 1. Five, 4, 3, 2, 1. Vilket håll är den? Beware. Ja, nu, okej. Okay. 4, 3, 2, 1. Ja, akta Warwind där, jag kommer roara, jag roarar. Va fan, han är inte här. Vänta, varför har jag pull på mig? Gå in i den där, vi dör lite fort där. En hunter borde överleva. Ja, kan en hunter överleva? Det borde jag överleva. Ja, bra. Så releasa inte, ingen releasa nu. Vad händer? Jag är inte helt säker, jag tror... han
Är Marcus stressad kanske? Kan ju vara det. Nej, jag är här. Det var, alltså, det var inte jag som skulle... Nej, men det... Nej, det var jag som skulle ha en om World. Men han följde Phantom inte efter mig. Nej, men det är sånt som händer. Det är bara, om vi bara tar en wipe nu så... Nej, skapa en och tydligare World. Fan vad DBN räknar ner alltså. Beware. Ja, så nej, ingen release. Nu var det folk som release ändå. Kom igen nu, grabbar. Lootban. Ja, nej. Jag har fått allt jag behöver ändå, fuck you. Oj, oj. Det var typ allt från Mythic. Vi kör ready check. Simon är död. Ja, oj, är han död? Fick han ingen res, är det sant? Tacken. Han lär ju båda nästa massa som... Han har pending. Jaha. Ja, han är resad. Ja, han men om inte antar... Ja, precis, jag går och kissar bara en snabbis. Okej, okay, alla tillbaka? Ja. Vi kör, ready check. Reflask om ni inte behöver det. Fan vad flaskorna går ut. Mm, det gör de fan. Okej, okay, alla är redo? Två timmar en flaska. Ja. Fan, det är alltså. Five, four, three, two, one. Beware. Rangegruppen måste röra på sig lite här. 5, 4, 3, 2, 1. Shield charge. Akta charge nu, det kan gå vad som helst. 3, 2, 1. Beware. Aurora. Han rör sig aldrig tydligt igen. Okej, bra. Tillbaka på, vi kan tillbaka på lila bara. 5, 4, 3. Oh shit, jag är resan. Interrupting. 5, 4, 3, 2, 1. Kom in till filming, Roar. Ah, in. Vi hinner om ni springer bara. 4, 3. Vad hamnar den på? 2, 1. Ut igen. 50%. 4, 5, 3, 4. Inte optimalt. Kör på. Pulverize nu. 1. Beware. Söker tillbaka till diamant om ni inte har det buffat. Ja, precis. Det vore jättebra. Det underlättar. Spring ut ur den där shit. Utan där, så långt ni kan bara. Beware.
Okej, nu är det eld igen. Tillbaka på lila. Den är rätt bra. 3, 2, 1. Shield charge. Charge. Telefoner. Åh, satan. Jag sprang åt fel håll. Jag är sjukt ledsen. Okej. Okay. Tanken är ner, vi ingen ser, så att ta en wipe och så snabb reset. 2, 1. Vår wind måste iväg. Fan vad jag får den här volatile-grejen. Försök att dra ut den ännu tidigare med whirlwind där i början. Ja. Jag kommer inte över den enda gången. Så. Vad sa du? Jag kommer inte överleva. På andra sidan har jag alla debuffer ändå på matchen, så det är lugnt. Nej, men då, det är bara att alla releasar. Eller mage, men överlever. Powerfreak överlevde, men vi har sett den då. Vi har sett den då. Release och spring. Fanns det där man måste springa härifrån? Ja, det är lite dumt. Det var inte vi har dödat de andra bossarna. Ja, just det. Dumt gjort är väl att ta i. Det är vi som inte gör som man kan. Fan, det var en sweet foil. Kan ju de göra linja raid i sådana fall. Hur svårt ska det vara på en skala? Ja, DPSen har varit väldigt positivt. Ja, jag känner att vi... Det kan bli problem senare, men... Ja, vet någon, kan någon en rage? Ja, okej. Kanske. Vi har ju en som skulle klara sig på Butcher. Ja, 31 där. Men då har vi en del lag... Det är inte 37 på Butcher. Nej, jag tror 31. Jag tror jag har sagt 31. Jag kommer på fan nu. Jag tror jag har sagt 37-38, alltså var 31 istället, eller något sådana skit. Jag tror fan nu. Alla som är runt 27 här lär ju 30 på Butcher. Men vadå, behöver man över 30 på Butcher på Mythic? Ja, minst 70. Men det är Har vi någon repair på som måste springa ut och bara mounta? Det finns mount, det är ju precis. Ja, precis. Men om vi har en så slipper jag springa ut. Ja, jag springer ut. Jag vet inte. Ja, fler. Ja. Okay. Grabbar, vi säger så att vi tar två tries till nu ikväll och sen så kallar vi det. Jag tycker det låter rättvist, för jag vet att det är några som behöver gå snart. Så vi tar två tries till sen så kallar vi det där. Kör ready check. Åh, oh, fan. Oj. Varför får jag ett jävla E efter mitt namn? Empty. Har du ingen foodbuff? Jo, då har jag visst. Visst foodbuff, noob. Ja, men har ni buffat nu, ni som inte hade det? Ja. Okej, pull time med Marcus. Det var då dålig mat. Det var 75 eller 100. Käften. Lögner. Fokus. Det står 112 på den. 75 att hålla på. Kom igen, grabbar. Fokusera. Five, four, three, two, one. Beware. Håll koll på elden här, ranged. Five, four, okay, vi springer three, lite. Two, one. Shield charge. Beware. Det är inne i väggen. Tack. 2, 1. Beware. Det han chargade in i väggen alltså. Ja. Jo. Oh. Jag restar Dinka. Jag gör det på bossen så att du inte får någon eld på det. 5. Vart är du? 3, 2, 1. Fick du resan? Jag tror du fick resan. Ja. 5, 4,
Infibling roll på gul. Stack. In på gul nu. Stacka. Det där har varit bra tror jag. Ja, det var bra. Alltså man får inte mycket bättre än 46 typ. Eftersom alla sådana här addon. Det är sådana här. Vad heter det? In på diamant grabbar. Beware. Pulverize. Akta fötterna här. Just det fan, jag hade glömt bort det. I pulverize, man får inte stacka på varandra på pulverize. Det är... Vi där förlorade vi tre stycken. Jag hade helt glömt bort det. Det är normal tactics också. Jolle, kan du anka bara så kan vi fortsätta det här. Okej. Jag håller den hunter upp bra. Det var bara... nej, release inte grabbar. Så kan vi resa. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, men det där är väl alla jävla faser som finns. Ja, nu har vi sett chill chargen, whirlwind och pulverize. Resta Marcus. Jag kommer dö. Don't resta. Men jag tror att Ashai, nej, nej, fan, okej, okay, det bara springer då. Ashai lever. Ashai lever 3000 åker. Jag lever, jag lever, jag lever. Nej. Fan, lite sent. Jag tror jag. Men resta de som inte är resta. Ja, precis. Ja, jag vet så. Nej, men... Du får ju några. Ja, men några, vi det är ju sista. Vi körs, det blir nästa sista tryet nu. Det är folk som behöver gå. Jag kan nog ställa repairmant utanför. Ja, jag mantar här precis vid portalen. Eller ska jag komma fram? Du får öka min andel från guildbanken. Då kommer guildguldet ta slut. Det där jag menar med pulverize, det är att precis när han drar pulverize, om folk står nära varandra så gör man damage på varandra. Det är inte en jättestor radius där heller. Det är bara tre, det är bara pulverize 1. Precis, det är bara 3 yards tydligen. Så man ska inte stå direkt på varandra. Det är då man blir, om ni har blivit knockbackare av pulverize, det är därför, för att man står för nära någon tror jag. Ja, det stämmer. Både alla tre pulverize gör det. Swirlen och stå färre på sätt, så blir det lite lätt när det kommer pulverize. Så på pulverize, när ni ser pulverize, spriba ut lite grann. Det gäller ju oss mest oss ranged, såklart. Vilken bomb? Jag vet vilken du menar nu, jag kom på vilken du menar. Okej, pull timer. Ett bra try nu då, grabbar. 5. Beast four, try. 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Det kommer shield charge, one. Shield charge är nästa. Beware. Nej, jag tuggade ju allt. Four, shield charge. Ska du ta det på? Jag var tvungen att roara. Beware. No. Kan vi resa tanken? Jag måste bara inte stå i whirlwind. 5, 4, 3, 2. Interrupting shot in i... Nej. Stacka in på ljus nu. Kom igen nu. Alla in. Inte de med orken volatility. Feebling. Stacka. Hyfsad. Nu kommer pulverize. Stäv inte för nära varandra. Beware. Akta från mig, läser jag. Nu slog... Ja, nu gick någon in i mig. Äta från den här stora. 5,
4, 3, 2, 1. Beware. 5. Kommer det elden? 4, 3, 2, Chief charge. 1. Beware. Passer. Beware. Jag tar för klonen också. Jävlar bara. Oh shit, han är det på mig. Oh shit. Ja, det är en svår fight det där. Shit. Det är en lätt mythic fight. Ja, det är ju inte den svåraste. Men vi kallar här, grabbar. Det gör vi, det börjar bli lite sent. Det. Men vi säger så här att jag vill gärna att folk signar om ni tills måndag. Jag såg att söndag det var, jag såg att det var väldigt många som hade signat nu till söndag. Det är bra, men det är fortfarande, saknas fortfarande rätt många signs på alltså, måndag. Och jag känner att om vi får ihop ett, om vi bara får ihop en raid dag nu på Twins, då tror jag nog att vi kan ta han. Så att bara vi får in det så är det skitbra. Så gör vi lite progress. Vi ligger rätt långt ner nu på servern, så vi måste döda Twins nu. Nej, men annars var det, det var en jävligt bra raid idag. Vi tog Kargas på 3 försök, så det är jag nöjd med. Och så fick vi en snabb clear. Men annars det var bra att ni kom. Signa till raids. Om ni inte har fått en invite till eventet, så till raid event, det ligger ju till söndag eller måndag, så är det bara skriva till mig. Så fixar jag. Längar in mig på hanten istället för det. Är det standardtaktik att tanka i mitten på den där? Alltså vinden är ganska standard att köra mitten, ja. Men det, men inte båda bossarna, det spelar inte jättestor roll vart man tankar om. Jag har sett att det finns vissa gilder, tankar om alltid i mitten, sen så springer man ut med whirlwind mot dörren till exempel. Just den delen spelar ganska lite roll vart man just står, men så det känner jag att det är inte skrivet i sten att vi gör som vi gör nu. Vi får, om vi känner att inte det här fungerar, då kan vi ju ändra. Det skulle behövas lite närmare, för det räcker med att man tar 3 steg åt höger när elden kommer, så är mitten tanken utanför range. Okay. Och därför han dog båda gångerna. Okay. Ah, ah, ja, för när elden kommer så måste vi springa åt olika håll hela tiden. Åt fel håll så kan vi inte heala honom. Och sen så är det svårt att heala honom också när man måste springa i sidled från whirlwind. Ja, också. Precis. Det är sant. Tanken kan ju positionera sig rätt. Alltså, whirlwind står ju still liksom. Ja, nej, han springer ju. Alltså, Whirlwind springer ju efter en. Springer ju efter tanken. Ja, okej. Okay. Eller? Har jag fel? Jag trodde att han står still. Det gör han. Ja, precis. Jo, men precis så är det. Ja. Nej, alltså när Whirlwind har börjat, då står han stilla. Ja, är det så? Är det så? Ja, det är okay. Så. Jag har tankat många gånger den är så. Så då skulle man kunna dra in han i mitten innan Whirlwind? Ja. Mm, vi får fundera på om det kanske är en bättre taktik. Då går det ju att kliva mer. Ja, precis. Ja, nej, men jag hoppas verkligen att vi får till raid i den här veckan. Så kan vi ta dem där. Det vore skitkul. Det vore det verkligen. Ja, men annars så, om det är någonting så är det bara att skriva. Jag är fan alltid online. Hörde du vad jag sa? Ja, jag hörde vad du sa. Jag fixar det. Linus, det här. Ja. Vad ska du ha på guldbanken då? I user Mats. Disconnected from your channel. Skit. Nu när jag är här på servern liksom, så kan du ju få lite hög så fan vill du ha. Ja, lägg dem i. Vilka ska du ha? Jag vet inte vilka varianter du har. Ja, tack för en bra raid, boys. Ja, tack så mycket. Vi hörs, grabbar. Disconnected. Hallå? Hej, är Linus här? Tror inte det. Tänkte bara och kolla så att vi går igenom... jag ska ladda upp loggen så kan vi kolla, kan vi bara analysera hur det gick idag. Det känns som att HC-clear, det tar lite för lång tid alltså, men det är fan looten som gör det mest. Seriöst. Ja, men det borde gå snabbare.